Så mycket bättre också. Ja, vi ska till Matilda Schröder nu som finns på plats på pressträffen på Vasateatern. Matilda, du har fått besök också, eller hur? Ja, precis. Eller i alla fall tagit mig ner hit till logerna på Vasateatern. För nu ska vi kika in i smink, tänker jag, och kolla vem som sitter där inför pressträffen. Så vi kommer in här, följ med. Hej, och här syster Louise Hofsten och sminkas. Hur går det? Det går bra. Det går jättebra. Nu hittar jag en halstablett här. Så jag kan liksom få rösten lite mer i form. Ja, det är bra. Sånt. Rösten är bra. Du, premiären är ju på lördag för Så mycket bättre. Hur känns det? Det känns ungefär som att man ska föda sitt barn här nu. Som man har levt med väldigt länge nu. Så det känns väldigt skönt. Och lite skräck blandad förtjusning förstås. Ni är ju 7 artister som samlas under 11 dagar på Gotland. Många stora personligheter. Hur var det? Det är klart att jag var ju jättenervös innan. Att jag visste ingenting. Och vem är de här människorna? Och som jag sa till Maria. Så här, jag skulle beskriva det som ett fredsprojekt. Här kommer vi totalt olika åldrar, olika musikstilar, olika människor. Och ändå så hade vi har haft så roligt. Det är nog bland det roligaste jag gjort i mitt liv. Du sa ju innan att ni träffades precis nyss. Hur var det att träffas igen? Underbart. Nu var vi inte helt alla, men de flesta var där. Och hela tv-teamet. Och det var väldigt kul att ses igen. Vi hade längtat. Ni är ju väldigt många olika genrer och musikstilar som ska mötas. Du kör ju blues och rock. Kan man tolka alla olika låtar med blues, skulle du säga? Ja, det går utmärkt. Du tvekade inte ens för det? Nej. Det är klart man kan. Vilket skulle du säga är svårast då? Vi har ju rappare och det finns olika genrer som varit med i år. Vilken skulle du säga är svårast att tolka? Det är bra, man måste hitta den här ingången i låten och kärnan så att säga. Så att då spelar det egentligen ingen roll vilken musikgenre det är. Allting är en utmaning, självklart. Och nu på lördag så är det Erik Gadds dag. Hur skulle du, om du ska lämna en liten teaser till tittarna här, hur skulle du vilja säga att det programmet är? Och din sång kanske också. Hur programmet med Erik är? Kan du... Jag tänker med vad vi kan få se fram emot om programmet som sänds nu på lördag. Gud. Var ska man se fram? Ja, någonting som... man inte kan liksom, skriva in i ett manus. Det är ju den här, alla de här bra skratten och det här allt roliga. Och jag har ju känt så här, får man ha så här kul? Liksom? Jag hoppas att det går igenom att tv-tittarna kommer att också kunna ta del av det och skratta med oss också. Det hoppas jag. Tack snälla. Vi kommer tillbaka lite senare. Då ska vi prata med bland annat Christer Sjögren och Linnea Henriksson. Vi kommer se snart.